Hej och välkommen till Radio Dialog med mig Jonas Gravström. Idag ska vi prata med Karin Svanborg Sjövall om dansk populism. Karin är författare och tidigare vd för tankesmedjan Timbro. Karin, det är superkul att du är här. Du var en av mina idoler för kanske 10 år sedan. Jag vet inte. Men för ett tag sedan. Jag du får mig att känna mig väldigt gammal. Mig själv också. Ska du kunna berätta lite om din bakgrund? Jag kommer ju närmast från tankesmedjan Timbro där jag var vd fram till i juli i år blir väl. Och där var jag ganska länge, typ 8 år tror jag blev, allt som allt. Även om jag började jobba med välfärdsfrågor innan jag blev vd. Och i övrigt så har jag jobbat som journalist och som ledarskribent och som politisk tjänsteman för partiet som var formerly known as Folkpartiet. Även om det nu börjar bli ganska långt bak i tiden. Ja, still known to me. Skulle jag kunna säga. Du har på en jättespännande Danmarksresa och det är väl det vi ska prata om. Jag tror bara jag har varit i Danmark en gång på Legoland. Det är min erfarenhet. Så berätta lite, hur kom det sig att du reste dit? Jag håller på att skriva en bok just nu om populism och Danmark är intressant på flera olika sätt. Det här är ett av flera länder som jag ska åka till. Men det som framförallt gjorde Danmark till ett intressant studieobjekt för mig var att det var, så vitt jag kan förstå, egentligen det första landet i Europa som tog in kulturkriget partipolitiskt. Okay. Och liksom inte bara gjorde det till en partipolitisk fråga utan gjorde det till den stora politiska frågan. Liksom the politics of politics. Så det var ju intressant. Det här var ju liksom runt millennieskiftet så att det har ju 20 år på nacken vid det här laget. Och det har gjort det jätteintressant att studera också därför att det finns en massa idéer, inte minst i Sverige, om dansk politik som jag skulle vilja hävda är liksom helt fel. Ja, jag tänker att vi ser dem kanske någon gång i veckan dyker någonting upp från Danmark i nyheterna, men det är inte så mycket. Men kulturkriget, vad är det för de som inte vet? Ja, det kan ju betyda ganska olika saker, men i grund och botten så brukar det väl handla om att man säger att man vill lägga konflikten inte i den traditionella höger-vänsterskalan som ju brukar utgå från ekonomiska frågor, liksom fördelning, statens storlek, utan att man istället tar upp frågor som rör identitet. Invandringsfrågan brukar ha en särställning, man pratar om en konservativ kulturpolitik. Den berömda Galtanskalan kommer in i det här. Ja, så är det man kan räkna på versus det man kan känna på. Lite så. Ungefär. Mm. Enkelt. Jag vet inte om det är en bra liknelse. Men, vad behöver vi veta om de här personerna du träffade i Danmark? Jag var intresserad av att träffa lite olika sorters människor. Så att jag gjorde dels ett antal djupintervjuer med några av de mer framträdande politikerna för inte minst de nationalkonservativa partierna. Så jag träffade Morten Messerschmidt som är vice partiordförande för Dansk Folkeparti. Men också Pernille Vermund som är partiordförande för det nya uppstickarpartiet Nye Borgerlige. Okay. Som nu är ett av 3 rätt radikala nationalkonservativa partier. Men sen träffade jag också ett helt gäng politiska journalister, akademiker och så pratade jag runt med folk. Okej. Hur håller man skillnad på de här 3 partierna? För jag har lite svårt att göra det. Ja, det är inte så konstigt. Man kan väl säga att så Dansk Folkeparti är ju den gamla draken i det här sammanhanget. De bildades i spillrorna av det gamla Fremskrittspartiet som ju var ett nyliberalt antiskattparti som uppstod på 80-talet. Och Pia Kjaersgaard som var deras partiledare då, hon samlade liksom upp de här spillrorna och bestämde sig för att det räckte inte med att vara ett protestparti, hon ville skapa ett maktparti. Ja. Och det gjorde hon också. Och det är ett ganska traditionellt nationalkonservativt parti i meningen att invandringsmotståndet har alltid varit huvudsaken. De värjer sig själva från beskrivningen som ett enfrågeparti. Jag skulle nog hävda att det är rätt mycket det de är. Men sen så har ju de från ungefär 2015 fått konkurrens då av det här Nye Borgerlige. Och skälet till att de kunde liksom komma in på spelplanen handlade väl dels om att spärren är ganska låg i Danmark, den är på 2%. Okay. Så det är rätt lätt för ett protestparti att komma in i jämförelse med hur det ser ut i Sverige. Men det handlade också om att Dansk Folkeparti, som ju hade varit stödparti till borgerliga regeringar under 10 år, började göra en riktig vänstersväng och närma sig Socialdemokraterna. Så Nye Borgerlige är liksom ett höger-höger-parti, kan man säga. Och sen så har vi då det tredje partiet som ju blev ganska välkänt i Sverige på grund av en politiker som heter Rasmus Paludan. Som ju kom till Malmö. Han turistade på ett ganska uppseendeväckande sätt kan man säga genom att han försökte och med viss framgång lyckades också starta ett upplopp.
Hans stick är att han brukar smörja in koraner, åka till invandratäta utsatta områden, sätta eld på dem och skapa provokation som man sen kan filma, hoppas på att bli beskyddad av den danska eller den svenska polisen. Och att på det här sättet liksom provocera fram en typ av uppmärksamhet som man hoppades skulle kunna ta honom in i Folketinget. Det gjorde han inte. Okej, okay. Inte ens 2% spärren klarar han. Nej. Ja, bra. Varför har de så låg spärr? Det är kanske en statsvetarfråga. Ja, det vet jag faktiskt inte. Det har jag tänkt att det borde de ju kunna ordna. Eller rätta till. Kommer det här få någon impact på Sverige på sikt? Så jag tänker antingen att vi är den 51:a delstaten i USA eller är vi Danmarks större lillebror? Alltså de hade ju väldigt ganska roligt åt Sverige när jag var där. Det var många danskar som var väldigt glada i att prata om hur de hade fått rätt och hur den nervösa, politiskt korrekta svenskheten nu hade fått upp ögonen för var de verkliga problemen fanns. Jag är inte så säker på att vi kommer att gå så långt. Och det handlar nog delvis om att Sverigedemokraterna har ju tittat mycket på Dansk Folkeparti och tror jag inspirerats mycket av den resa som de har gjort. Den framgångsresan är av allt att döma över. Mm. Så mycket av de strategiska vägval som de gjorde, till exempel att de ville hålla sig utanför en regering, tjänade de väl i början. Det har uppenbarligen inte tjänat dem särskilt väl nu på slutet. Och jag hoppas också att inte minst borgerliga svenska partier inser att kulturkriget är rätt svårt att vinna i längden. Det där bränslet tar liksom slut. Så den här idén om att man kan ersätta liksom politikens materiella lagar med identitet och sådär. Det finns liksom bara så mycket man kan göra. Sen tar det bränslet slut. Och där tror jag att man, och hoppas jag, att man också inser att man kan inte göra det vägval som Anders Fogh Rasmussen gjorde i början av millennieskiftet och liksom välja bort en diskussion om statens storlek för att helt köra på kulturkriget, därför att erfarenheten här är att det vann man på kortsiktigt, men i förlängningen så slutar det med att borgerligheten hamnade i spillor. Ja, vad vill man då när man kulturkrigar? Varför reformer? Ja, alltså det var ju inte så mycket reformer. Eller det beror på hur man ser det. Det skapades ett antal kulturkanons. De som säger att Danmark ändå har blivit ett mycket borgerligare land av de här 10 åren har ju rätt i meningen att det finns mycket mer borgerliga intellektuella där ute. Det finns mycket vidare ramar för vad som är okej att säga. En del hävdar ju att skälet till att Rasmus Paludan kom in var att liksom frågor kring migration eller kultur och så där, de är så normaliserade idag att inte ens när man tar ifrån tårna som han gjorde så räcker det för att väcka den typen av uppmärksamhet längre. Så det har liksom blivit avpolitiserat. Så är det bra eller dåligt? Ja, alltså om man är lagd åt mitt håll, som jag tycker att det finns anledning att ha synpunkter på storleken på välfärdsstaten och som tycker att det finns ett ganska tydligt samband mellan ekonomisk och personlig frihet, så skulle jag nog säga att facit från Danmark är att det här i slutändan inte blev så bra. Det här var en pyrrusseger på många sätt. Man fick sina 10 år, men priset för de 10 åren var att man egentligen inte gjorde några substantiella reformer överhuvudtaget. Det som har hänt är att man har fått en extremt restriktiv migrationspolitik som det leder, finns en total konsensus om. Och det kan man tycka är bra eller dåligt, det är liksom ett beständigt resultat. Men man kan inte, tycker jag, säga att man i så många andra bemärkelser har fått en så mycket mer frihetlig samhällsutveckling. Ja, och nu är de ute i öknen 10 år till, eller vad kan vi vänta oss där? Ja, det är väl det som är frågan. En journalist som jag pratade med sa att nu har vi hade 10 år av borgerliga regeringar, av liksom borgerligt paradigmskifte. Nu har vi 10 år minst av socialdemokratisk hegemoni igen, eftersom borgerligheten är i sånt otroligt dåligt skick just nu. Men sen så kom ju den här minkskandalen. Jag berättar mer om den. Ja, det är en ganska rörig historia, men i grund och botten så handlade det om att man upptäckte att det här coronaviruset hade muterat och man hittade det på en dansk minkfarm. Yeah. Varpå stor panik utbröt och regeringen reagerade då med att beordra en massavlivning av Danmarks alla minkar. Det visade sig att det här fick man inte göra.
det var okonstitutionellt. Och det här har nu utvecklats till en otroligt infekterad och svår skandal för Socialdemokraterna att hantera. Och det är inte bara det att Mette Fredriksson, som nu är statsminister och som är socialdemokrat, får väldigt mycket kritik för att man inte kunde förutse, att man inte visste eller inte brydde sig om vad man fick eller inte fick göra. Utan det har också kommit att bli en politisk diskussion om hennes ledarskap. Om hur hon organiserat regeringen, om hur mycket makt som har koncentrerats till henne. Så den här handlingskraften som hon fick väldigt mycket beröm för i början av coronaepidemin håller nu på att liksom spilla över i en diskussion som mer handlar om maktfullkomlighet, oförmåga att hinna andra idéer. Och oppositionen verkar ha morskat upp sig också. Så det är väl fortfarande lite sådär, juryn är ute om det här kommer att blåsa över eller om det här blir en skada som det blir svårt för henne att hämta sig ifrån. Ja. Varför blev du intresserad av populism? Det fanns väl flera anledningar. Den enkla är väl att vi nu i säkert 10 års tid har haft en diskussion om huruvida de här, inte minst högerpopulistiska partierna, men också vänsterpopulistiska partierna utgör ett hot mot liberal demokrati. Och ska man kunna bedöma om det är ett hot som behöver mötas eller inte, så måste man egentligen börja bestämma sig för vad är det man pratar om. Är populism en metod? Bara någon lös elitkritik som kan ta sig vilka uttryck som helst? Eller är det så att det finns någon typ av hård ideologisk kärna? Jag hävdar nog att det finns en sån hård ideologisk kärna. Och då blir det ju rätt intressant att titta på ett Europa där många av de här partierna nu inte bara är just protestpartier utan är maktpartier. Är det så att de står för en annan typ av demokratisyn som motsätter sig maktdelning, som vill ha mer direkt demokrati, som inte vill ha den här balansen mellan folkvilja och institutionella spärrar? Ja, då är det ju möjligt att det är så att man är på väg in i ett annat läge. Ja. Ska se. Något jag tycker är intressant, jag läste några texter du har skrivit om Danmark. Så du skriver att kulturkriget var inte heller för evigt, som vi pratade om tidigare. Men du jämför det med handelskriget, så skulle du kunna utveckla tankarna där? Mm. Nej, alltså, de har väl det gemensamt att de är väldigt tacksamma att mobilisera runt. De bygger väldigt mycket på identitet, på liksom ett vi och dem-tänkande, på att det finns ledare som säger att vi är på samma lag och vi kommer företräda er mot liksom onda krafter som vill oss illa. Det är väldigt lätt att skapa engagemang runt den typen av politiska frågeställningar. Men i praktiken så har ju handelskrig i princip alltid visat sig skada de egna mer. Ja, det är dåligt. De som vinner är oftast de största förlorarna. Precis, exakt. Så att precis de som man säger sig företräda är oftast de som faktiskt drabbas hårdast av det här. Och det man kan se i fallet med kulturkriget, åtminstone utifrån någon typ av borgerligt perspektiv, är väl också att ja, det är lätt att mobilisera på de här frågorna. Men när du väl har fått till den där restriktiva migrationspolitiken, när du väl har fått din kulturkanon i skolan, så tar det liksom stopp. Det finns inte så mycket mer att göra. Och har man då valt bort andra reformer som dina motståndare behöver förhålla sig till, så står du plötsligt där ganska tomhänt. Och om man dessutom har satsat allt på det kortet, och din motståndare sen gör det som de danska socialdemokraterna gjorde, nämligen ändra sig eftersom de förlorade val på invandringsfrågan, då står du än en gång där helt tomhänt. Men varför blev det? Du ser att de blå blev lata. Så varför blir man lata, tror du det kommer hända i Sverige? Eller har det hänt i Sverige kanske till och med? De blev lata därför att de hade hittat en fråga som de kunde vinna på i val efter val, nämligen invandringsfrågan. De hade tidigare gjort analysen att de förlorade val på välfärdsstatsfrågan och ville liksom byta spelplan. Och sen så skiftade man då över till politik och till invandring, därför att där var vänsterpartierna hopplöst splittrade. Och det fungerade jättebra. Det fungerade så bra att man behövde inte utveckla någon annan politik egentligen, därför att varje gång ens motståndare började rycka fram så kunde man komma med ett nytt migrationspolitiskt förslag. Och sen så började vänsterpartierna bråka och sen så vann man. Och det här fungerade ju bara så länge som vänstern var splittrad. Och när vänstern sen bestämde sig för att okej, vi erkänner vår förlust, vi gör samma sak igen, då var det borgerligheten som stod där. Finns det några block i Sverige som har blivit lata eller kommer bli det? Alltså jag tror att det finns en risk för att frågor som rör som kriminalitet kanske framförallt och möjligen även invandring
överskuggar väldigt mycket annan politikutveckling. Den risken tror jag absolut finns. Men man är inte riktigt där än. Och jag hoppas att man inte kommer att göra det heller. Därför att liksom, till syvende och sist är det fortfarande så att en statsbudget bryr sig väldigt lite om Galtanskalan. Alltså, ja. På sista raden så måste du fortfarande fatta beslut som påverkar alla de här gamla tråkiga områdena som omfördelning och bidrag och sådär. Yes. Mårten Messerschmidt. Så dels, du kan ju berätta om han, men varför var han uttråkad av dig ett tag? Eller på sitt eget liv kanske? Ja, jag vet. Alltså, Mårten Messerschmidt är som sagt, han är vice ordförande för Dansk Folkeparti. Han är en framstående politiker får man säga, oerhört karismatisk. Han var en av dem som, tror jag kanske den till och med i Danmark, som har dragit flest personröster i ett Europaparlamentsval. Han satt där i 10 år. Okay. Han är vältalig, väldigt radikal, oerhört ideologisk. Knivskarp kanske, så. Efter namnet säger Messerschmidt. Jo, nej, men han är skarp. Det är inte så många gånger man sitter i en intervju med en politiker som spontant börjar citera Ibsen och Selma Lagerlöf och liksom pratar latin med en och sådär. Så det var en intressant erfarenhet. Men han är också en politiker som uppenbarligen trivs väldigt bra i sin egen kropp, så att säga. och han förväntade sig väl kanske att jag skulle vara väldigt kritisk, att jag skulle vara väldigt svensk, att jag inte skulle vilja förstå det han sa. Så han, när jag började intervjun så kändes han lite vaksam och samtidigt liksom inte så jätteintresserad. Sen satt vi och pratade ganska länge och mot slutet så pignade han till. Men inledningsvis så kändes det inte som att han egentligen kände att det här var kanske det han var mest sugen på att göra i hela världen. Sant, sant. Vad skulle du säga är den viktigaste lärdomen du fick med dig från Danmark? Eller kanske till och med lite skrivande om populism? Men det är nog, it's the economy stupid, fortfarande. Jag måste säga att jag efter den här resan är mindre rädd för kulturkriget än vad jag var innan. Det intressanta med Danmark är ju att Danmark har liksom testat de två huvudsakliga hypoteser som vi brukar höra i Sverige också när man pratar om hur man ska förhålla sig till ett parti som Sverigedemokraterna. Där en flank säger att ja, men om vi bara minskar på invandringen så kommer de bli relevanta och försvinna. För det är det som är den huvudsakliga frågan. Och där andra läget säger att ja, om vi börjar konkurrera med det här, då kommer de bara radikaliseras. Och det som har hänt där är att det är så här, båda teserna stämmer i grund och botten. Jag skulle säga att dansk nationalkonservatism är mindre relevant nu än vad det någonsin har varit tidigare. Men liksom, flaggan har ju också flyttats framåt ganska många snäpp kring vad som är möjligt att göra. Och det som har hänt är ju nu att de har radikaliserats till en grad där det nästan är omöjligt för ett blått block att vinna regeringsmakten. För att nu vill man lämna EU och man vill deportera människor och man vill tvinga människor att gifta sig med danskar för att man ska kunna få medborgarskap. Ja, så var det. Tåget har lämnat stationen, skulle man kunna säga. Ja, lite så. Det är lite synd. Yes. Jag har några frågor om den personliga produktivitetsfunktionen. Det kanske låter väldigt nationalekonomiskt. Men... Jag tror det är nationalekonomiskt. Jag har hört det förr. Men hur arbetar du? För du känns för att vara produktiv. Ja, just nu sitter jag och skriver så det ryker. Äntligen efter en ganska trög period. Jag läser också väldigt, väldigt mycket. Men nu har jag kommit till en punkt när jag känner att jag måste sluta läsa och börja producera. Ja. Så just nu så har jag väl liksom satt ett eget mål för mig själv att just Danmarksavsnittet av mitt bok måste vara färdigt till januari. Så nu har jag en hård deadline att förhålla mig till. Okej, hårda deadlines, det brukar vara rätt bra. Så. Jag har också några frågor om vad som är överskattat och underskattat. Mm. Så vi får se då. Så överskattat eller underskattat är tankesmedier. Underskattat. Oj, varför då? Därför att det finns ett sånt uppenbart behov i en politisk värld där allt går jättesnabbt och alla är jättenervösa och de flesta politiska förslag är väldigt reaktiva av att det finns institutioner som inte behöver förhålla sig så nervöst till väljarrörelser som kan ta fram bra underlag.
och som framförallt kan tänka bortom nästa partiledardebatt. Förstatligandet av skolan och vården och allt möjligt. Gravt överskattat. Det är ett mysterium för mig hur man kunnat hamna i den här situationen nu när man tror att allting ska bli fantastiskt bara staten tar över, när jag tycker att man får exempel på exempel på exempel på att staten i själva verket är ganska dålig på att utföra även sina faktiska kärnuppgifter. Ja. Populistpartier i Europa? Överskattade och underskattade. Okay. Ja, det kanske är ett stort Europa. Jo, det får man säga. Nej, men jag skulle säga att de är underskattade i meningen att det börjar bli högtid för fler att inse att det här inte är just arga protestpartier längre, utan att det är organisationer och aktörer som utövar statskonst. Och de är mycket mer professionella, mycket mer koherenta, mycket skickligare än vad de var tidigare. De är överskattade samtidigt. Tycker jag att man får många prov på, därför att det har satt sig en bild av att det här är någon slags evighetsläge, att när de väl har fått fäste i politiken så är det liksom, är det så här det ska vara. Jag tycker att Danmark till exempel är ett exempel på att det finns inga sådana evighetslagar. Saker och ting förändrar sig, partier åldras, det gäller även populistpartier. En sista fråga, att vara författare? Om man kan leva på det så skulle jag säga att det är underskattat. Jag tycker det är fantastiskt, än så länge. Krävande, men ett enormt privilegium att få kunna ägna sig åt det här. Ja, det håller jag med om. Yes. Tack så hemskt mycket, Karin, för att du var här. Tack så mycket. Jag uppskattar väldigt mycket. Och tack så hemskt mycket för att ni har lyssnat.